Hemma VM 2021 blev hennes första VM-äventyr och det första guldet. Men ändå känns det som den 23-åriga Pixbo-backen Moa Andersson är en av grundbultarna i det svenska landslaget. Under hösten har hon kämpat för att ta en plats och vara med på sitt andra VM-äventyr. Nu är hon med i truppen och har chansen att vinna damernas nionde raka VM-guld, men det där mästerskapet i Singapore, det har funnits med i tankarna sedan guldet i Uppsala. Ja, det är klart att det finns där, att VM börjar närma sig. Det har ju varit ett... Man har alltid pratat om att VM är ganska långt bort, men nu börjar det verkligen närma sig. Men sen så försöker jag väl inte att... Det ska jag inte ta över mina tankar, utan jag kommer göra mitt och känner förbundskaptenerna att det passar på VM, så är jag jätteglad att få åka med. Men jag kommer fortsätta med det jag är bra på. Men det är klart att VM är ju ett mål den här säsongen, och jag kommer göra mitt yttersta för att ta en plats. Känner du någon press på dig att du ska kunna ta en plats till VM? Nej, jag skulle inte säga att jag har någon press på mig själv. Utan gör jag det jag är bra på och går ut och gör min grej, så går det bra. Så att jag tror, fastnar man i sådana tankar så kommer man ju slå knut på sig själv om man är rädd eller om man håller tillbaka. Utan det är bara att slappna av och vara här och nu och göra sitt bästa för dagen hela tiden. Så att jag skulle inte säga att jag känner någon press, utan det är väl snarare att man omvandlar det till positivt och att folk tror på en. Och så att det är bara att lägga det i ryggsäcken och ut och köra. Senaste säsongen blev Moa Andersson utsedd till årets back i svenska superligan, och det är många som ser henne som en naturlig del i den svenska VM-truppen. En av anledningarna är hennes stora styrkor, och ja, vi låter henne själv beskriva. Ja, jag skulle säga att det är min fart, att jag använder den i rätt läge. Man kan ju springa bara för att springa, men det är en balans där att hitta rätt, att man inte springer onödan eller att man sätter någon annan i skiten. Så att det är väl min styrka att springa, vinna mina dueller och vända snabbt på spelet, skulle jag säga. Och att det är just VM är något oerhört speciellt, även om det är en andra gång. Ja, det är klart att det är. Det är otroligt ärofyllt att få sätta på sig landslagströjan, att få samtalet, att man blir kallad till ett läger. Så att det är fortfarande de här dagarna innan man är taggad på att åka iväg, och man vill ju dit och visa vad man går för. Så att det är fortfarande en väldigt speciell känsla. Och det jag hoppas jag att det kommer vara, om det blir några fler läger eller VM, så hoppas jag att den känslan, den kommer alltid vara kvar. Tidigare i våras var Sverige på landslagsläger i VM-nationen. Det är för att känna på hettan, tidsskillnaden och få bästa möjliga förberedelser. Och att VM spelas i Asien är något som gör det till ett annorlunda mästerskap. Ja, det är långt borta i Singapore, men det är sjukt häftigt att vi ska vara där då i Singapore. Ett land som brinner för innebandyn. Nu när vi var i Singapore på läger, så det var fullt på läktaren. Folk ville ta bilder. Så de älskar innebandy, och det är jätteroligt att de vill arrangera detta och att man får vara en sån pass häftig stad. Ja, oh, gött. Jättebra. Det är jag som behöver det, ingen annan. Men i alla fall, vi bara liksom börjar lite upp. Ja, oh, det är jävligt stelt. Och gärna håll kvar och sen byter vi sig. Okej, kolla upp bara. Så släpper ni er längre. Okej, nu kan vi tänka att vi ska rulla liksom från nacken hela vägen ner. Så ni bara rullar. Det är stelt, är det? Ja, det är jävligt stelt. Och gärna håll kvar och sen byter vi sidan. Du vill inte ha handen eller? Jag spänner ändå. Ja, det är typ ont den handen jag lyfter. Det här hållet. Ja. Jag kommer ingenstans. Nej, men det är helt sjukt. Kör tre gånger åt varje. Kör jag åt fel håll? Ja, det gör jag. Jaha, åt varje håll? Ja, då var det rätt ändå. Skönt. Om man kan sätta ner knät, så gör man. Varför inte du fotgänget? Vad sa han? Varför inte du fotgänget? Jag har inga problem med min fot. Jag tejpar. Och så att du inte tejpar det då.
2. Namaste. Bra jobbat, Lisa. De får ju upp i trappor. Gud, jag sa tur man inte är där. Att man inte är fottjej. Tror att man tejpar den. Du är ju ändå en fottjej. Du får dölja. Jag döljer. Henke vet inte om. Han blir besviken på min tejpning. Jag tycker det är mycket lättare att tejpa själv. Jag tycker också det. Det blir så jävla hårt annars. Oh. Jag tycker det är så jävla ohårt. Man får skavsor av tejpen. Jag vet. Och så får man blodstopp. Talent under. Ja. Fördelning på rörligheten. Jätterörlig just nu. Jag har inte ont någonstans. Det var bra. Lisa, gjorde det bra. Vad säger du, Majsan? 2 tummar. 2 tummar upp. Mo Anderssons kvicka steg har funnits i den rödvitrandiga backuppsättningen sedan säsongen 1920 då hon anslöt från KAIS Mora. Det är ingen tvekan om att hon stortrivs i klubben, men det är ändå lite klurigare att beskriva varför. Ja, alltså, det är svårt att sätta ord på det, men det är bara sån acceptans i laget och alla pratar med alla och alla ser alla. Det är glada miner, positiv energi och det är väldigt kul att det syns ut också hur det är i omklädningsrummet och på alla träningar. Så att det är jag fantastiskt stolt över det lag som vi har just nu. Samtidigt är hon också själv en stor bidragande faktor i att sätta stämningen. Nummer 27 gör sin 5:e säsong i Pixbo och har nu blivit lagkapten efter att Ida Sundberg bytt Sverige till Schweiz. Och lagkaptensuppdraget ger 23-åringen nya utmaningar. Ja, så blir det ju, att man får ta ett större ansvar. Men samtidigt så har det varit att jag har blivit lagkapten på grund av den jag är. Att man ska inte förändra sig själv något speciellt, utan det handlar ju om att man får den... Det är förtroendet för att man är där man är, men sen självklart så är det ju att man ska lyssna på laget och man ska höra och folk ska känna tillit till att komma och prata med mig. Och som du säger så Ida, det är ju stora skor att fylla. Hon är rutinerad lagkapten, så att ibland får man ringa och fråga lite om tips och tricks. Vad kan det vara för tips och tricks? Nej, det kan ju vara allt möjligt från matchsamlingar, vad som har funkat, sådana saker som jag bara har hängt med på. Hur man ska tänka där och hur mycket frågor jag inte brukar få till exempel. Så att det är lite allt möjligt, men det har inte varit någon kris. Utan hon har väl bara frågat hur det går. Så ingen kris än i alla fall. Jag har klarat mig ganska bra hittills. Känner du dig stolt över att vara lagkapten för Pixbo? Ja, det är en jättestor ära att få vara det och självklart en stolthet. Det är det. Men det är väl... Det är ju fortfarande, det är ett sånt fantastiskt gäng så att det är inga konstigheter egentligen, utan vi har högt i tak och vi alla bryr oss om varandra, så att det är inte den svåraste uppgiften. Om det inte har varit det svåraste att ta just binden så har Moa dock fått ställa om till en annan situation i vardagen. Den tidigare lagkaptenen Ida Sundberg lämnade efter 10 säsonger och för Moa Andersson innebar det också att hon numera inte har sin bästa vän i samma lag och stad. Den naturliga punkten för vännerna att ses nu i landslaget. Ja, det är speciellt. Vi sa lite att det är som att ta ett distansförhållande. Att det är jättehärligt när man ses och sen blir det lite jobbigt när dagarna börjar närma sig. Att hon ska åka hem igen till Schweiz. Men vi sa att det är ju väldigt skönt att det är ett VM-år och förhoppningsvis så ses vi ju ändå många gånger det här året. Men jag tycker hon är helt rätt att åka på den resan och hon kommer ha det hur bra som helst och utvecklas och hon ser verkligen en ny sida av världen och innebandyvärlden. Berätta, vad betyder Ida för dig och vad har hon betytt för dig? Ja, Ida betyder väldigt mycket för mig. Hon är ju en sån glädjespridare och är man lite deppig så går man till Ida så kommer man alltid ha leende igen. Och hon förstår, man får känna hur man vill, man kan prata med henne och som sagt, vi har ju otroligt roligt ihop. Och det tror jag alla hon har mött kan säga att det är en sån himla glad och fin tjej. Hur var det när du fick reda på att hon inte skulle vara en del av Pixbo? Ja, först förstod jag inte. Hon fick säga det 2 gånger att hon hade kontakt med Schweiz då. Så sa hon det så fick jag fråga igen, vad sa du egentligen? Och sen så har jag ju stöttat henne att det är klart att hon ska ta den chansen. Att hon måste, eller... Inte måste, men hon vill ju utforska det, annars kommer hon ångra sig. Så att
då har jag bara varit i stöd. Men sen när det närmade sig att hon skulle flytta så var det lite jobbigt. Då var det nästan att jag ångrade att jag hade stöttat henne så mycket. Men hon gör helt rätt och hon kommer ha det superbra. Ja, hur har det varit att träffa henne igen nu när det har gått lite utan? Ja, så hon har varit borta en månad nu tror jag från Göteborg. Och det känns som att det var mycket, mycket längre. Så att det har varit härligt, men vi har sagt att vi har förberett oss nu ändå. Vi började förbereda oss när hon landade att snart så kommer den där måndagen när vi ska skiljas åt. Så att vi är ändå förberedda på det, att det kan komma en tår eller två och det är helt okej. Okay. Men vi har bara njutit nu när vi har fått umgås så mycket, så att det är väldigt lyxigt. Det har varit mest av det skratt under det. Ja, det har varit mycket skratt och så ska det vara. Så att vi har skrattat mycket. Jag tog precis här.